Nästan alla svenskar använder internet varje dag. Vi gör det när vi jobbar, umgås, betalar räkningar eller bara ska baka en kaka. Internetstiftelsen är en oberoende organisation som ansvarar för alla adresser som slutar på .se och .nu. Överskottet från domänerna använder vi till satsningar för att fler ska vilja, våga och kunna använda internet i Sverige. Vi stärker människors kunskap och medvetenhet om nätet. Tjena! Jag fick mejl igår. Jag är en slumpmässigt utvald vinnare av 75 000 spänn. Jag visste inte ens att jag var med och tävlade. Vi förser skolor med fritt utbildningsmaterial så att lärare lättare kan ta det digitala klivet med sina elever. Vi hjälper till att göra vårt digitala samhälle säkrare så att företag och organisationer får bättre e-tjänster vi anordnar konferenser och sätter upp mötesplatser så att fler kan träffas och inspirera varandra. Helt enkelt. Vi älskar internet och vi brinner för att dela med oss av vår kunskap. Tillsammans kan vi göra nätet lite starkare och godare. Hej! Varmt välkomna till lanseringen av Årets svenskarna och internet. Jag heter Jannike Tillå och jag är kommunikations och affärsområdeschef på Internetstiftelsen. Ja, i takt med att internet blir en allt större del av våra liv så växer också den här undersökningen. Vi försöker begränsa oss varje år, men det är svårt. Och I år har vi den mest omfattande undersökningen någonsin att rapportera. Årets Svenskarna och internet visar att Sverige där det digitala är en stor del av livet för nästan alla. Vi betalar räkningar, vi dejtar, vi spelar spel online, vi utbildar oss och vi umgås. Men nätet har också en baksida i form av oro, bedrägerier och näthat. Somliga litar inte på internettjänster. Andra använder inte internet alls. Vissa har svårt att klara av det mest basala som vi andra tycker är enkelt på nätet. Alldeles strax ska jag Hem, lämna över till Mons Jonasson som är internetexpert på, hos oss på Internetstiftelsen. Han kommer dra höjdpunkterna i årsrapport. Och som jag sa så är det en omfattande rapport och det är alltid svårt för oss att välja vad vi ska visa upp. Men vi tycker att det vi visar här är alldeles strax representerar bredden i den här rapporten och visar hur stor del av internet hur stor del internet är av människors vardag och också baksidorna och det positiva. Jag lämnar över till dig Måns. Tack så mycket och välkomna alla ni där ute till årets dragning av Svenskarna och internet 2021. Det här är som vi har sagt nu den mest omfattande undersökningen den mest omfattande Svenskarna och internet som vi har gjort hittills och det är en enormt stor och bred rapport. Hela rapporten finns på svenskarna och och man, Där kan man grotta ner sig i siffror, man kan ladda ner en pdf man kan ladda ner tabellbilagor. Så Har ni frågor, så ställ dem gärna i chatten under tiden. Eh, men missa inte heller att följa Internetstiftelsen i våra sociala kanaler om ni har frågor som ni vill ställa efteråt. Och Jag kommer att göra det här ganska snabbt. Jag är medveten om att folk tycker att det går rätt fort, men det är mycket som vi ska hinna med. Jag hoppas att det här ska vara till nöje för alla oss allihopa. Nu kör vi igång. 94 av svenskarna använder internet. Det är ju en jättebra siffra. Det är en internationellt sett hög siffra. Det betyder att det finns 6 av svenskarna som inte använder internet. Det vet vi är de äldsta. Vi vet nu att det är fem, en av fem pensionärer som är helt icke-digital. Vi brukar prata om de äldsta, men jag tycker att det kanske är lite missvisande. Det blir lätt att man tänker sig att det här handlar om väldigt, väldigt gamla människor. Men som vi ska se i den här rapporten så är det även 40 och 50-talister i 60 och 70-talsåldern som kanske inte alls är särskilt digitala. Även om de har börjat använda internet så har de i många fall svårt för flera av internets tjänster. 90 av svenskarna använder internet varje dag. De här sista fyra procentenheterna är alltså människor som använder nätet men som inte gör det dagligen. och de, de brukar vi kalla för sällananvändare. Bland de här så ser vi också att det är svårare för dem att använda internettjänster. De är mer osäkra till digitala samhällstjänster. Var femte pensionär använder inte internet. Och här ser ni väldigt, väldigt tydligt att ja, det är runt hälften av de äldsta, 20 30-talisterna som antingen är sällananvändare eller icke-användare. Men ni ser också att det är 17 av 40-talisterna, som är i 70-årsåldern som inte använder internet alls. Och lika många procent, 17 till, är det som är sällananvändare. Så totalt är det alltså bara två tredjedelar av 40-talisterna som är helt digitala. Och även bland 50-talisterna är det runt 10 som inte är helt digitala. Det här ska vi prata lite mer om om en stund, och så ska vi också prata mer om vad de unga gör på nätet, vi ska prata medievanor, vi ska prata sociala medier och så vidare. Det är inte bara människor som är på nätet. Även uppkopplade prylar ökar snabbt. 69 säger nu att de har minst en uppkopplad pryl. Och det är en ökning från 50 2018, när vi förutställde frågan. Ni ser att Det vanligaste är att man har en smart tv-apparat, alltså TV som går att koppla upp mot nätet kanske för att strömma video från Netflix, eller HBO eller SVT Play. Men väldigt många har också ett smart armbandsur och hela 15 har en uppkopplad strömbrytare alltså en strömbrytare som går att styra via en app eller från internet. till exempel. 16 har också en Alexa eller Google Home eller något annat som går att styra med rösten. som har blivit väldigt populära även bland de äldsta. I årets svenska och internet så har vi låtit våra respondenter ge lite fritextsvar och beskriva lite vad de upplever som är utmaningar med nätet. Och Vi har valt att ge röst åt några av de här de respondenterna i vår undersökning. Tekniken går så fort framåt så jag har svårt för att hänga med. Det var lättare när jag arbetade för då hade jag en större vana. Jag blir irriterad när jag känner mig som en digital analfabet och inte behärskar tekniken. Jag är en sån där mellangeneration som är för gammal för att haja allt fullt ut och för ung för att bara skita i det. Jag tycker att alla invånare, oavsett ålder, utbildning eller var de bor ska ge samma möjlighet till information och utbildning. Jag tycker inte att man ska behöva utbildning eller ha hjälp för att kunna använda digitala tjänster. Det borde vara lätt att förstå för alla. Är man gammal med krokiga fingrar så är små tangenter och knappar inte speciellt användbara. Jag är redan utanför, jag hanterar inte tekniken och ingen kan hjälpa mig. Jag tycker inte det är rätt att tvinga äldre människor att bli digitala. Det är lätt att man känner sig dum när man inte behärskar något. Och frågan är hur mycket energi man ska behöva lägga på det. Ja, så här kan det se ut. Några av de röster som beskriver varför det kan vara svårt för äldre att använda internet och att använda digitala samhällstjänster. Digitala samhällstjänster det är vårt begrepp för tjänster som till exempel Vårdguiden, Skatteverkets tjänster. Alltså tjänster som du som medborgare behöver ha tillgång till för att kunna vara digital. Och Inte ens hälften av de äldsta har ens testat att använda samhällets e-tjänster. Igen så ser vi att det är 20-30-talisterna som släpar efter. Men ni ser också fortfarande att det går en ganska tydlig skiljelinje mellan 50-talisterna och 40-talisterna. Många 40-talister har inte kommit igång med att använda samhällets e-tjänster. E-tjänster upplevs som svåra av nya användare. Och nya användare det är de som, vi säger, som har börjat använda internet under de senaste tre åren. Och det här tycker jag är viktigt att komma ihåg. Många av oss använder internet i 10, 20, kanske ännu längre. så många år. Och det gör att när vi upptäcker en ny tjänst så har vi vanan med oss från andra tjänster och tycker att de, vi förstår hur en navigationsmeny fungerar, hur en inloggning fungerar. Men för många nya användare så är det här något alldeles nytt och komplicerat. Och ni ser att Det är just bland nya användare och sällananvändare som man upplever att e-tjänster faktiskt försvårar livet snarare än underlättar för dem. Och Över hälften av de äldsta kan inte logga in på 1177 på egen hand. Igen så vill jag peka på 20 30 talisterna där över hälften säger att de använder inte internet eller de har ingen kännedom om 1177 men väldigt, väldigt många behöver hjälp. Men titta sen på 40-talisterna och 50-talisterna. Även bland 50-talisterna är det 12 som säger att de behöver hjälp med att logga in i en vårdapp. 4 säger att de har behöver hjälp med att logga in till 1177. Och bland 40-talisterna är det ju väldigt, väldigt många, nästan hälften, som inte känner till eller inte använder vårdappar och inlogg till 1177. Så Det här är inte ett problem som bara gäller de allra äldsta utan det gäller även många som är i 60-70-årsåldern som inte har blivit fullt ut digitala än, som har många år kvar i livet och fortfarande är produktiva och eh, samhällsmedborgare som behöver ha tillgång till de här tjänsterna. Vad är det då för tjänster utöver Just nu pratar vi om 1177 vi pratar om vårdappar? Ja, många kommuner har gått över till att bara sälja biljetter till kollektivtrafiken eh, digitalt. Det kan handla om andra biljetter också, för den delen, biobiljetter, teaterbiljetter. Men sju av tio av de äldsta kan inte resa med en digital biljett i mobilen. obehindrat. Och vi har också frågat om just parkeringsapp, om man känner att man klarar av det. Och igen så ser ni att Det är inte bara 20-30-talisterna som upplever att det här är svårt. Utan Även många av 40-talisterna säger att de inte klarar av det. här, De behöver hjälp. En av fem avstår också från att använda e-tjänster för att de känns osäkra. Så Det handlar inte bara om att det är svårt, utan man är också lite orolig för att det ska bli fel. Och Här ser vi ju väldigt tydliga skillnader. Bland de unga, studerande och bland de arbetarna är det relativt få som avstår från att använda e-tjänster för att de känns osäkra. Medan det är 27 av pensionärerna som säger att de är oroliga för att deras uppgifter ska hamna på drift. De är oroliga för hackare, till exempel. Ni ser också en väldigt tydlig skillnad i inkomst. De som är låginkomsttagare svarar i mycket högre utsträckning att de avstår att använda e-tjänster för att de känns osäkra. Om vi tittar då på varför vi avstår från att använda e-tjänster så har vi högst upp risk för hackare. Och här är det de äldsta som säger att de är oroliga. De är rädda för hackare och Det kanske inte är så konstigt för det har varit ganska mycket prat om olika typer av hackare, dataläckor och sånt i medierna. När det gäller risk för att data delas med andra myndigheter då är det främst 50-talisterna som är oroliga. Här handlar det om till exempel att man är orolig för att ens journal ska kunna läsas av andra myndigheter. Kanske att data man har delat med sig till Försäkringskassan ska kunna läsas av Skatteverket. och så vidare. Alltså att våra myndigheter delar data mot varandra. Sen har vi risk att en app som man använder spårar ens fysiska förflyttning. Här är det istället plötsligt de yngre, 78 talisterna som är lite, lite mer oroliga för att använda e-tjänster, för att de är rädda för just den fysiska förflyttningen. Och så har vi den risken att myndighetsanställd missbrukar datan. Alltså att en person som är anställd i en myndighet gör någonting med datan som man inte får. Även här är det 50-talisterna. Här tycker jag man ser en ganska intressant skillnad. De som är mest rädda för hackare är alltså de äldsta. De som är mest rädda för teknisk spårning av fysisk flyttning är de lite yngre. Och det här visar också på ett kunskapsglapp. Ju mer man kan om de här tjänsterna, desto mindre orolig är man uppenbarligen för hackare men desto mer orolig för att till exempel appen kan göra den här fysiska spårningen som man kanske inte ens känner till att den kan om man är en äldre användare. Här är några flera kommentarer när det gäller vad är det är som gör att det är svårt för äldre att bli fullt ut digitala internetanvändare. Och det här visar ganska tydligt att det handlar inte bara handlar om de allra äldsta utan även bland yngre användare så kommer det hela tiden nya termer. Hur funkar molnet? Vad är en cookie? Vad händer om jag trycker ja eller nej på den här GDPR-rutan som poppar upp alla webbplatser? Webben och nätet blir ständigt mer komplicerat. och I takt med att vi flyttar ut mer och mer av våra digitala liv på nätet så blir det också nya termer, nya saker man ska lära sig hela livet igenom. Vi har också frågat våra respondenter vad de själva tror är den bästa metoden för att få fler äldre att, att uh, hamna, inte hamna utanför. Och då ser ni att just utbildning hamnar ju absolut, det är det vanligaste man säger. Men ni ser också kommun, ni ser demokrati, ni ser att det är svårt. Ni ser att det ska vara användarvänligt. Här är en komplex fråga och här behöver vi hjälpas åt. Både offentlig sektor och privat sektor för att fundera för ut hur bygger vi digitala samhällstjänster på ett sätt som gör att alla kan använda dem oavsett vem man är och var man är i livet? Det är snart omöjligt att använda internet utan att dela en massa info om sig själv. Jag menar, när jag använder en hemsida så tar det flera minuter bara att klicka ut alla cookies jag inte vill ha. Jag tycker det är svårt att förstå molnet. Hur ska man kunna se vad som finns där? Jag tycker det är svårt att ställa in vilken information jag delar med mig av i typ mobilen och sen att få en bra översikt av vad jag delat med mig av till vem. Jag tycker också att det är ganska svårt att ha koll på vad jag delar med mig av. vem som kan läsa det och Jag är ändå så kallad internetexpert. Vad är det som egentligen ligger där i molnet? Vilka bilder hamnar där? Och kanske framförallt hur tar jag bort dem om jag bestämmer mig för att lämna molnet? Säkerhet och integritet har varit ett tema för svenskarna och internet i flera år, så även i år. Det vi ser i år är att en klar majoritet är oroliga för sin integritet på nätet. Det som skiljer sig lite grann i Sverige mot många andra länder det är att vi är mindre oroliga för vår egen stat, vårt eget polisväsende och desto mer oroliga för utländska myndigheter. Det är faktiskt så att Vi är mer oroliga för att utländska myndigheter ska bevaka oss, övervaka oss än vad vi är för våra egna myndigheter, för storföretag som Google och Facebook. till exempel. Ni ser att 23 procent känner stor oro för utländska myndigheters övervakning. Och det här kanske inte är så konstigt med tanke på de senaste årens stora mediebevakning kring att kinesiska telefonbolag inte får installera sin utrustning i svenska telefonnät just på grund av rädslan för övervakning. Att det har funnits dataläckor till utländska medier. Att eh, vi har hört mycket om Rysslands desinformation och påverkan på det svenska och amerikanska valet. Det här är väldigt viktiga frågor framöver. Om vi ska få våra medborgare att våga använda nätet så måste vi också kunna lita på eh, att våra uppgifter hamnar rätt. Och när det gäller just att kunna hantera desinformation då har vi frågat om man har hört talas om digital källkritik. Här har vi uppenbarligen gjort ett väldigt, väldigt bra jobb med våra yngsta. Ni ser att från 70-talisterna och neråt i åldrarna så är det väldigt, väldigt många som känner till mycket, mycket väl, till och med så pass att de kan förklara för andra. Men när det gäller de äldsta, 20 till 30-talisterna, då är det över hälften som säger att de antingen bara hört talas om det eller inte hört talas om det alls. Det här har vi pratat om förut, i Svenska och internet men det är uppenbart att den här problematiken består. Vi har alltså ett problem där vi har siktat in oss väldigt mycket på att lära de yngsta om digital källkritik. Att skilja sant från falskt på nätet. Men vi har alltså inte riktigt lyckats nå de äldre. Och här behöver vi också gemensamt kraftsamla. för Alla ska kunna vara digitala och alla ska kunna känna sig digitalt kompetenta. Här är jag på semester när jag är, klär ut mig på maskerad och sjunger en liten låt för presidenten. Nej, så är det inte. Ni har säkert sett att många använder den här typen av face swap-appar. Det som har varit mycket snack om de senaste åren det är något som kallas för deepfake. Vad är då deepfake? Jo, det är ett, ett begrepp som handlar om att man kan göra till exempel en video som den här som är till verkligheten omöjlig att skilja. Det vill säga att Du kan inte se om det är verkligen president Obama eller Stefan Löfven, för den delen, eller om det är en digitalt genererad bild. Och en tredjedel av svenska internetanvändare känner stor oro för deepfake på nätet. Ni ser att igen, Det är de äldsta som känner större oro, kanske för att man bara knappt har hört talas om det och inte riktigt vet. Igen då, man saknar den här digitala källkritiken. Hur ska man kunna avgöra vad som är sant och vad som är falskt? Mer än var tionde känner också stor oro för att bli utsatt för näthat. Här ser ni att Det är nästan dubbelt så många kvinnor som män som känner den här oron. Och ni ser också att Det är en viss överrepresentation bland de som är födda utanför Sverige. Det är också så att På högstadiet är det 17 som är oroliga för näthat mot bara 12 på gymnasiet. Vad beror de här skillnaderna på? Det här måste vi prata mer om i framtiden. För Näthatsfrågor och integritetsfrågor det är sånt som hindrar oss från att bli fullt ut digitala och känna tilltro till nätet. Mer än en av tio högstadieelever har fått stötande bilder skickade till sig från okända. Och ni ser att 35 av unga tjejer 12-19 år har råkat ut för oönskade kontaktförsök på nätet mot bara 17 procent, alltså hälften så många av killarna. Det här är ju en jättefråga för våra unga. Vilket sorts internet ska vi ha? Vad ska man behöva stå ut med och hur ska vi, komma till, till, hur ska vi få bukt med de här problemen? Eh, samtalstonen i chattar är någonting som vi gärna pratar om. Är det okej okay att man använder hårda ord att man använder ett väldigt kränkande språk? En del menar på att det får man stå ut med om man är till exempel offentlig person. Då får man tåla att det blir lite hårt i chattar. Varför det? Det här vill vi gärna prata mer om. Varför behöver samtalstonen vara hård och vilket sorts internet vill vi ha? Fyra av tio har blivit utsatta för bedrägeriförsök på nät det senaste året. Det här låter ju... Otroligt högt. Fyra av tio, alltså nästan hälften, har blivit utsatta för bedrägeriförsök. Och vi vet att det sker väldigt många bedrägeriförsök på nätet. Ni ser att en övervägande andel, här, 35 säger att de har fått bluffmejl från en falsk avsändare. Men 11 procent, alltså väldigt många svenskar, har fått ett sånt här telefonsamtal från en falsk helpdesk. som låtsas att de ringer från Your Windows Computer eller liknande. Det här är ett väldigt, väldigt vanligt problem. och Vi vet också att just de äldsta löper större risk att drabbas för att de är mindre internetvana. Men det är väldigt stor skillnad i oron för att bli utsatt för bedrägeriförsök och verkligen bli utsatt, i alla fall när vi frågar våra respondenter. Ni ser att de äldre är mer oroliga, men faktiskt mindre utsatta. Och så ser det tvärtom ut när vi kommer i de yngre åldrarna. Så bland 80-talisterna är det 50 som säger att de har blivit utsatta och bara 39 som är oroliga. Beror det här på att de är bättre på att känna igen bedrägeriförsök? Det vill säga de vet när de blir utsatta, för ett bedrägeriförsök, men de är mindre oroliga för att de kan hantera det. Medan de äldre hör talas mycket om det, ser inte att de blir utsatta och därför också är mer oroliga. Jag kan tänka mig att det är så. Jag tycker att det känns riskabelt att köpa av privatpersoner på nätet. Jag brukar vara på min vakt, helt enkelt för att jag är rädd att det ska vara ett bedrägeri. Jag håller utkik efter hänglåset när jag köper på nätet. Jag hamnar inte på en hemsida som inte har ett säkerhetscertifikat eller kryptering på. Jag har hört att det finns folk som är på internet som kan tjuva alla mina pengar när jag går in och betalar på nätet. Jag kan vara rädd att det ska ta mina uppgifter om jag handlar på sidor som är sketchy. Jag är rädd att mina kontouppgifter ska sparas och användas av bedragare. Eller att något ska gå fel med mitt köp och att varan inte kommer fram. Ibland går det så snabbt när jag handlar på nätet så att jag blir osäker på vad som egentligen har hänt. Ja, fy på er alla som tjuvar den här otroligt gulliga tantens pengar. Och Det här är någonting som är ett allvarligt problem. Det visade sig inte minst under pandemin när många äldre för första gången e-handlade. Hur ska de kunna lita på att de matar in kortuppgifter på en webbplats? Att det verkligen hamnar på rätt ställe. De äldre är, och med viss fog, också, oroliga för att bli bedragna. Men när vi pratar om e-handel finns det en digital infrastruktur som måste finnas på plats innan man kan göra köpet. Och I Sverige så är det BankID, Swish och Klarna. Och vi kallar det för vår digitala infrastruktur för betalningar i Sverige. Ni ser varför här. 86 säger att de har använt mobilt BankID. 83 säger att de har betalat med Swish någon gång. Och Hela 74 har någon gång betalat med Klarna. Och att jämföra med till exempel 29 som säger att de har blippat med mobilen 25 Paypal och 23 Kliro. I Sverige så har vi närmast en slags ska man säga, de facto-monopol på digital identifiering via bank-id. Och därför har vi tagit med en av de alternativa tjänster som finns, Freja EID. id Men som ni ser så är det otroligt få som säger att de använder Freja EID id för att logga in. Så det är bank-id och framförallt mobilt BankID id som man använder sig av. Men ni ser också att Det är stora skillnader i den dagliga, och den veckovisa och den någon gångs användningen. Det är bara 16 som säger att de betalar med Klarna varje dag mot hela 72 som använder BankID varje dag och 45 alltså nästan hälften av de internetanvändarna, svenskarna, de swishar varje dag. Men när det gäller BankID så är det många som behöver hjälp. Kanske inte att använda det, för det, kan vara relativt enkelt. men det kan vara ganska jobbigt att installera. Här har vi frågat om man har installerat BankID själv eller om man har behövt hjälp av någon eller om man har använt BankID-hjälp själv eller om man har behövt hjälp av någon. Och Igen så ser ni att ja, 20-30-talisterna står utanför. Det är väldigt, väldigt många som antingen inte använder internet alls eller som behöver hjälp. med det. Men ni ser också att det är 31 av 40-talisterna säger att de behöver hjälp med att installera BankID. Och Det är hela 20 alltså en av fem 60-åringar säger att de behöver hjälp med att installera BankID. Det är väldigt, väldigt många, även i de relativt yngre pensionärsgrupperna, som har problem med det här. Vi har frågat för första gången om någonting som kallas för live shopping. Det är att man är till exempel på Instagram eller på någon annan social mediekanal och så livesänds eh, en shopping, tänker som tv-shopping, fast på nätet och så kan man handla direkt. Vi har också frågat om social shopping, som är ett begrepp där man köper någonting via till exempel direkt från Instagram eller från Facebook eller någon annan plattform. Och Här är det väldigt, väldigt olika. som ni ser. Det är väldigt få som har deltagit och köpt något i live-shopping Bara 3 säger att de har gjort det. 7 känner till begreppet social shopping och har köpt någonting. så De flesta har endast hört talas om det eller bara varit nosat på det. Det här är Många förstås på det som tror att det här är nästa stora grej för e-handeln. Kryptovaluta har det pratats om enormt mycket i medierna de senaste åren. Vi pratar alltså om bitcoin, dogecoin, ethereum och alla de andra sakerna som vi hör om i nyheterna hela tiden. Vi har frågat svenskarna om de har handlat med kryptovaluta. och Det är bara 3 alltså en extremt liten andel, som säger att de har handlat med kryptovaluta än, trots att det pratas om så mycket i medierna. Jag skickar nästan aldrig sms. Jag snackar med mina kompisar på Snapchat istället. Jag och mina kompisar snackar i skolan när vi ses och sen fortsätter vi snacka i Discord när vi spelar. Här ser vi samtalet som börjar någonstans och sen fortsätter på nätet. Bland de unga är det här vardag. Man pratar i en kanal, samtalet fortsätter i en annan kanal, sen tar man vid kanske när man ses och så fortsätter man prata. Och in och ut ur olika kanaler hela tiden. Och Nu ska vi prata lite om sociala medier av många olika slag. Vi börjar med att titta på chattar, alltså direktmeddelanden, textmeddelanden. Här är det fortfarande sms som faktiskt är den största kanalen. 76 av internetanvändande svenskar säger att de har använt sms någon gång under året. 65 säger Facebook Messenger, så Facebook Messenger börjar bli väldigt, väldigt nära ändå att vara den största tjänsten för chatt. Sen har vi Instagram och Snapchat som ligger på ungefär en tredjedel. Och så har vi Whatsapp, som i Sverige inte är jättestor, men som är stor i många andra länder. Det märktes när Facebooks alla tjänster låg nere att Det var i väldigt många länder just att Whatsapp låg nere som var det stora problemet. för de flesta. de Sen ser vi att det finns väldigt många olika tjänster. Vi har försökt att fråga om de flesta. Och I den kompletta rapporten så kan ni naturligtvis bryta ner de här de siffrorna och titta lite mer på olika grupper, vilka som använder vad och så vidare. Att prata med vänner via chatt eller i verkliga livet, är det lättare eller svårare? Det har vi frågat. Och Som ni ser så tycker de allra flesta att det känns lättare att prata face to face än vad det gör att prata i text utom de yngsta här, 12 till 15-åringarna. Det är alltså mellan högstadieeleverna som säger att det känns ungefär lika lätt att prata i text som det är att göra i verkliga livet. Och Det här är någonting som jag tycker är väldigt spännande. Är det här ett beteende som man tar med sig? Jag ser på mina egna barn att de rör sig helt obehindrat i att prata i text och prata in person. Frågan är om det här är någonting som de kommer att ta med sig. Att det kommer kännas lika lätt för dem att helt enkelt texta varandra. De kommer sluta ringa varandra, de kommer sluta ses och prata face to face. Och De kommer också ha vänner och bekanta som de bara har träffat i text. Text. För nära hälften av alla som chattar har chattat socialt med människor som de aldrig har träffat i verkliga livet. Här har vi alltså exkluderat kundtjänst och andra typer av chattar utan här handlar det bara om kanske i spel eller i sociala medier människor som du aldrig har mött, skakat hand med eller sett i ansiktet och hur många det är som faktiskt har sociala chattar med människor som vi bara har träffat över internet. Nu har vi alla sociala medier. och Youtube, Facebook och Instagram är de tre sociala medier som har använts mest det senaste året. Ni ser att Youtube ligger på 81 som internetanvändare säger att de har använt någon gång under de senaste 12 månaderna. Facebook 71 Instagram 64 Sen är det ett ganska dramatiskt tapp ner till Snapchat som är den fjärde största, 38 LinkedIn 25 Flashback, Pinterest. Först lite längre ner kommer TikTok på 19 och Twitter. Men ni ser också att det är väldigt stora skillnader på att använda ett sånt här medium någon gång och att använda det varje dag. Om vi ställer frågan vilket man använder varje dag, ja då är det Facebook som är störst på 54 procent. Mer än hälften av svenskarna använder alltså Facebook varje dag. Sen är det plötsligt Instagram som är tvåa på 46 och så Youtube först på tredje plats. Så användningen ser väldigt olika ut beroende på om man använder det någon gång då och då eller ofta. Två väldigt tydliga exempel här är ju Flashback och Pinterest, så där 24 mot 22 procent säger att de har använt det någon gång men bara någon enstaka procent säger att de har använt det varje dag. Ungdomars användning av sociala medier är väldigt intressant så den ska vi titta lite extra på för den växlar kraftigt med åldern. Här har vi lågstadieungdomarna och som ni ser så är det Youtube som härskar här. 86 säger att de har varit på Youtube, 54 varje dag. Sen är det TikTok som är tvåa, god tvåa, 30 och så Snapchat på 21 och här är även den dagliga användningen följer ganska väl någon gång användningen. Om vi växlar till mellanstadiet då är TikTok plötsligt på 70 Fortfarande Youtube som är störst, nu 91 men ni ser att den dagliga användningen av TikTok på 51 börjar nu närma sig Youtubes dagliga användning på 59 Snapchat är nu trea, Instagram fyra. Sen växlar vi till högstadiet och nu har det hänt mycket. Youtube fortfarande ohotar detta eller är de ohotade? Snapchat är nu på 88 och den dagliga användningen är störst på högstadiet är det Snapchat 79 Tiktok kommer först efter Instagram, så här växlar det. alltså. Yngre på Tiktok, något äldre ungar på Snapchat. Och så har vi gymnasiet. till sist. Då sjunker Tiktok några procent till, Snapchat ligger kvar Youtube är nu tvåa, så det är plötsligt Snapchat som är störst. Och så Instagram som har vuxit väldigt starkt i den här gruppen. Så Det fluktuerar väldigt mycket. Och Jag funderar en del på om vi kommer att se att det kommer nya eh, sociala medier som cementeras i en viss åldersgrupp. Kan det man tänka sig att det är så att de som nu går i högstadiet gymnasiet, gymnasiet tar med sig sitt Snapchat-användande upp i åldrarna medan som yngre tar med sig TikTok-användandet? Man kan tänka sig en framtid där varje generation har så att säga, sitt eget sociala medier som har hett när de var unga och som de tar med sig uppåt och som aldrig riktigt spelar över i andra åldrar. Det är spännande, vi får se. När det gäller att använda Youtube då använder man det på olika sätt. De yngsta använder främst Youtube för nöje och de äldsta främst för musik. Om ni tittar i mitten där ungefär så ser ni att det är ett änt beteende som skiljer sig väldigt mycket mellan de blå som är internetanvändare 8 till 11 år, de yngsta i vår undersökning och de röda som är 76 plus, alltså de äldsta i vår undersökning. Hela 26 procent av de yngsta prenumererar på kanal på Youtube. De följer influerare, de följer någon som de vill se på ofta, en spelkanal eller vad det kan vara. För någonting. Bara 2 procent av de äldsta gör det. Det ser också att det skiljer väldigt mycket i vad man tittar på. 17 av de äldsta tittar på föreläsningar, allmänbildning och inspiration. 20 tittar på nyheter mot bara 4 av de yngsta. Så man använder Youtube lika mycket nästan i de här åldersgrupperna, men man använder dem på väldigt mycket olika sätt. Vi har frågat för första gången vad man gör på Instagram. Två av tio som är på Instagram tittar på IGTV. Ni ser att det vanligaste man gör på Instagram det är det vanliga gamla flödet. Över 90 säger att de gör det mot bara eh, runt 40-50 som tittar på stories och sen hälften igen som tittar på IGTV. Tyvärr så missade vi reels i årets undersökning men vi hoppas kunna ta med det nästa år. Det händer ju saker i det här mediet hela tiden som gör att det är svårt att hinna med. Och så Instagram-shopping som inte riktigt har slagit igenom än som inte heller är påsläppt fullt ut, men som många som sagt tror kan vara en stor grej i framtiden. Att du ser någon sälja saker och kan handla direkt i flödet. Fyra av tio TikTok-användare har postat en egen video det senaste året. Det här är alltså verkligen ett användargenererat medium till skillnad från till exempel Youtube. Om vi jämför här så är det alltså 41 av TikTok-användarna som har postat en egen video på TikTok. Motsvarande siffra för YouTube är bara 3 Så de flesta YouTube-användarna tittar bara, konsumerar, väldigt få producerar. TikTok ser helt annorlunda ut, där nästan hälften av dem faktiskt postar någonting. Och ni ser att på mellanstadiet, där det flitigaste användandet är där är det en klar majoritet som också har postat en egen video. När vi började göra årets datainsamling då var Clubhouse något av det hetaste heta på internet. och Många trodde att det här skulle vara nästa stora grej. Självklart ska vi ha med det i Svenskarna och internet 2021. När vi gick ut och bad er om tips vad vi ska fråga om då var det många som sa ni missar väl inte Clubhouse? Det gjorde vi heller inte. Men titta här ska ni se vad som har hänt sen dess. Det är bara 2 som säger att de har använt Clubhouse under året. Vi frågade också om en annan tjänst som många inte känner till. Det är House Party. House Party är en tjänst som köptes upp av Epic Games som gör Fortnite och som nu faktiskt läggs ner trots att de nådde väldigt, väldigt många, 17 i högstadiet. Så han blir en ganska populär tjänst. Och det här är väl ett av få exempel där vi ser en tjänst som faktiskt läggs ner och försvinner och där de här unga kommer att behöva migrera till en annan tjänst. Men Clubhouse finns alltså i princip inte. Det kan vara viktigt att komma ihåg. Jag gillar att vara uppdaterad om nyheter. Och Jag får reda på det mesta genom Youtube eller mina andra sociala medier. Det var länge sedan jag läste en vanlig bok. Oftast så läser jag allting digitalt. Jag läser nyheterna digitalt varje dag. Ja, läsa, eh, och medietjänster och nyhetskonstruktion ser väldigt olika ut i de olika åldrarna. När det gäller traditionella versus digitala medier då är det väldigt stora skillnader. Här har vi fem olika typer av medier. Vi har tv, radio, bok dagstidning och så vecko-månadsmagasin. Och här ser ni att när det gäller tv så har vi ju gått om den digitala tvn har gått om den traditionella tvn sedan ett par år tillbaka. Det är nu flera svenskar som tittar på digital tv, alltså via nätet, än som tittar på traditionell tv via luften eller kabel-tv. När det gäller radio ser det inte alls likadant ut. Här är det 55 som, som lyssnar på den traditionella radion mot bara 37 som gör det internet. Boken har också hållit stången ganska länge. 51 säger att de fortfarande läser en traditionell bok mot bara 31 som lyssnar eller läser. Det här är faktiskt både e-bok och ljudbok digitalt, 31 Dagstidningen har ju blivit digital för länge sen. Här är det 55 som har en digital dagstidning mot bara 41 som har läst en traditionell dagstidning. Och så månadsmagasinen som också fortfarande är analoga. 29 har läst ett en pappers-, månads eller veckotidning mot bara 11 digitalt. Men om vi bryter ner det här på lite andra siffror så kan vi se att ja, det är flest som har tittat på Playtjänst men det ser igen olika ut om man jämför dag och veckovis användning. Jag tycker det är intressant att kolla kanske längst till höger. Här nere, för här nere, har vi Läst e-böcker. Det är alltså en digital läsplatta. 11 säger att de har gjort det, men bara 3 har gjort det varje dag. Om vi jämför det med till exempel att läsa pappersböcker då, som ligger i mitten då är det 50 som säger att de har läst pappersböcker och 15 som har gjort det varje dag. Så här har ju digitaliseringen inte riktigt hängt med. Vloggar är nytt som vi frågar om. Det handlar alltså om att följa någon videobloggare. som man kallar det till exempel. Och Ni ser att det är större än bloggar. Eh, och så digitalt magasin, som är en tjänst som är på tillväxt i Sverige. Det är alltså där man kan läsa de här vecko och månadstidningarna i en app, till exempel. Ni ser också att det är väldigt många som lyssnar på poddar. 42 lyssnar på poddar, 22 gör det minst varje vecka och 11 varje dag. Men här kan det finnas en viss förvirring. För om ni tittar lite Till vänster så har vi om man lyssnar på strömmande musik eller poddtjänst där det ju finns högre siffror. Varför är det så här? då? Spotify har ju till exempel lagt in poddar i appen. Det blir nu allt svårare för oss att fråga och för människor att förstå vad vi frågar om när vi frågar om man har lyssnat på Traditionell radio, digital radio, poddar, strömmande musiktjänster. Allting flyter ihop, så de här siffrorna blir svårare och svårare att redovisa. Ungdomar igen, då. För jag tycker att det här är väldigt intressant. Hälften av de unga lyssnar på ljudböcker. Nu är det lågstadieeleverna först. Väldigt många alltså lyssnar på ljudböcker, annars fokus på att titta. De tittar på strömmande tjänst, även i tv-apparaten och de lyssnar på strömmande podd och musiktjänst. När vi går upp till mellanstadiet då är det en fjärdedel som lyssnar på poddar. Och ser att Ljudböckerna har nu gått ner till 33 och tittandet fortfarande starkt. Till då är det plötsligt inte en majoritet som har öppnat en pappersbok. ens Under året. Under ett helt år har man inte ens läst en pappersbok alls. Men Samtidigt har ljudböcker gått ner. Det man gör istället det finns ju där uppe. Man tittar på strömmande tjänst, man har lyssnat på poddar, Man har gjort andra saker. Och så har vi de äldsta, gymnasisterna, där en tredjedel har läst dagstidning. på nätet. Så Här kommer en annan typ av mediekonsumtion in i takt med att man blir vuxen. Och Här är det väldigt, väldigt få som har lyssnat på ljudböcker, plötsligt bara 20 Så De yngsta lyssnar på ljudböcker. Kanske logiskt, man kan inte läsa än, eller är det inte bra på att läsa. Och i de äldre åldersgrupperna så börjar man läsa och ta del av nyheter och göra andra saker. När det gäller vilka som lyssnar på poddar då är det 90-talisterna som har lyssnat mest. av alla på poddar. Det är den gröna stapeln i de här som är poddarna. och ni ser att Det var 75 som har lyssnat på poddar under året mot 64 av 80-talisterna, 44 av 70-talisterna och sen i fallande skala ju äldre man blir. Ni ser också att det är bara 43 43 av 00-talisterna som alltså nu fyller 20-årsåldern som har lyssnat på poddar. Så Här kommer det nog finnas möjligheter till tillväxt under de närmsta åren. Vilka är det som läser digitala dagstidningar? Då? Jo, det är 60-talisterna. Men här är det ganska små skillnader. Nu är det de röda staplarna. vi tittar på och ni ser att ja, Visserligen är det 67 mot bara 66 70-80, men det är väldigt små skillnader. Men ni ser att bland 0 talisterna alltså bland 20-åringarna så är det väldigt, väldigt få som har läst dagstidningar. Nu har de flesta 0 talister kanske inte riktigt hunnit fylla 20 år än. Så vi får se vad som händer framöver. Var femte har betalat för ett abonnemang på digitala böcker det senaste året. Det här är en tjänst som också har vuxit väldigt mycket de senaste åren. Vi har eh, Storytel, vi har andra typer av tjänster. Man kan betala alltså för att läsa digitala böcker eller lyssna på digitala böcker. Men det som vi frågat om nytt i år det är om man betalar för ett tv-spelsabonnemang. Det handlar alltså om till exempel Playstation Now eller motsvarande för Xbox. eller så. Ett abonnemang där du betalar en fast månadsavgift och sen får spela spel. Det är 12 av svenskarna som säger att de har gjort det. 6 säger att de har betalat direkt till upphovsman, alltså till exempel via Patreon eller via Swish. Men vilka är det då som betalar för abonnemangen? Så här ser det ut. De lila staplarna är de unga vuxna, 18-29-åringarna och de röda staplarna är 66-plus, alltså pensionärerna. Och då ser ni att När det gäller papperstidning då är det ju pensionärerna som håller den marknaden uppe. 59 säger att de betalar för en prenumeration på papperstidning mot bara 14 av de unga vuxna. De unga vuxna betalar däremot för strömmande videotjänster och strömmande poddtjänster och andra typer av ljud och videotjänster. Och så är det även de unga som då betalar direkt till upphovsman och för tv-spelsabonnemang. Men här ser det faktiskt också lite olika ut om vi bryter ner det. Till vänster ser vi vilka som betalar för tv-spelsabonnemang. Bland 70-talisterna är det vanligast att man gör det, 21 och Där är det också nästan lika många män som kvinnor. Ni ser att bland 80-talisterna är det 18 men där är det männen som gör det snarare än kvinnorna, och där består könsskillnaderna. Om vi istället tittar till höger så är det vilka som betalar direkt till och Då är det 80-talisterna som är flitigast på Patreon och Swish och betalar direkt. 13 säger att de gör det. Så de yngsta konsumerar digitala samhällsnyheter i sociala medier och de äldsta via tidningar, digitala tidningar i det här fallet. Här är något som jag tycker sticker ut. Bland internetanvändare 8-11 år, alltså de yngsta så är det 21 som säger att de använder Youtube för att hålla sig uppdaterad om vad som händer i det svenska samhället och runt om i världen. Här ser det väldigt, väldigt olika ut mellan åldrarna. Vi ser De allra, allra äldsta använder dagstidningar, radiokanaler och kvällstidningar. Det gör inte de yngsta. Där är det långt fler som använder Youtube TV-kanalerna och så är det ungefär hälften som tar del av nyheter på nätet totalt. Så väldigt, väldigt stor skillnad i hur man tar del av nyheter. De yngsta är inte bara på TikTok, de är inte bara på sociala medier, utan de använder kanske YouTube och TikTok för att ta del av det som händer i, i världen och i Sverige också. Jag tror att nätdejting funkar ganska bra, men det gäller att ha ganska bra tålamod och vara hårdhudad. Jag brukar oftast använda Tinder eftersom det är mest människor där. Det är ju lite tradigt att gå på dejter och så, men det funkar ju till slut. Det brukar inte vara några problem att chatta. Men det kan bli jobbigt när man ska ses. Att det blir stelt eller att man inte har så mycket att prata om. Jag träffade mitt livskärlek på en datingapp. Vi chattade ett tag och sen sågs vi. Och nu idag har vi en son ihop. Olika digitala beteenden och att träffa sin partner via nätet har ju blivit väldigt, väldigt vanligt. Det här tycker jag är en väldigt, väldigt spännande och rolig siffra. Var femte Internetanvändare som är i en relation idag träffade sin nuvarande partner via nätet önskar att jag kunde göra en virtuell handuppräckning med er ute för att se vilka av er som träffade er nuvarande partner via nätet och om ni då gjorde det via till exempel Tinder eller någon annan datingapp Eller om ni gjorde som jag. Jag träffade min fru på nätet redan 1994. men Då chattade man med varandra. Det var långt innan det fanns och Ni ser att det här är ett beteende som skiljer sig också inte så förvånande mellan åldrarna. Bland 90 och 90 talisterna är det över var tredje som träffade sin nuvarande partner via nätet. Jätteroligt såklart att nätet kan föra människor närmare varandra och Nätet även kan även bidra till kärlek. Och när det gäller andra typer av digitala möten så har det under pandemin varit viktigt att hålla sig social via nätet. Och här kan vi se att kvinnor har varit mera digitalt sociala än män under det senaste året. Om vi tittar på nettot, alltså alla som har varit med i något digitalt event då är det ungefär hälften av kvinnorna, 49 procent, som säger att de har gjort det mot bara 37 procent av männen. Och ni ser att ni I alla grupper här, egentligen, nästan, så är det kvinnorna som är i majoritet. Det är flera kvinnor som har deltagit i en digital videoträff med familj och släktingar. Det är flera kvinnor som har varit på after work med kompisar det enda där männen har varit fler än kvinnorna är dryckesprovning på nätet. Så där har grabbarna varit och kört ölprovning kanske med, med killkompisarna medan kvinnorna har gjort andra saker på nätet. Nu är det 2 av kvinnorna också som säger att man har varit med på dryckesprovning på nätet. Så riktigt så riktigt enkelt är det väl inte. Men det var ändå lite roligt att det var den enda gruppen där männen stack ut. Pandemin har ju påverkat oss på många andra sätt. Till exempel är det många som nu går tillbaka till kontoret för första gången efter många många dagar av hemarbete. Vi har frågat om man har jobbat hemma under pandemin, och om man har gjort det, hur många dagar man har gjort det och sen hur många dagar man vill fortsätta att arbeta hemma. Och Det här ser vi, då att ju mer man har arbetat hemifrån under pandemin desto mer vill man fortsätta att göra det. Och I snitt så vill vi fortsätta att jobba hemma 2,2 dagar i veckan. Så ni ser att De som har varit hemma en dag i veckan de vill fortsätta med det medan de som har varit hemma fem dagar i veckan där vill till snittet fortsätta tre dagar. Fortsätta arbeta hemifrån. Det betyder att även de som har jobbat hemifrån på heltid under pandemin alltså vill tillbaka till kontoret på deltid. Jag vet att det här ser väldigt, väldigt olika ut på olika arbetsplatser. En del går tillbaka till heltid på kontoret nu. Andra stänger ner kontor och bestämmer att man ska köra helt på distans. i framtiden. Det här tycker jag blir en jättespännande utveckling att följa över. Vad händer med kontoren Vad händer med våra arbetsliv efter pandemin? När det gäller digitala arbeten, och möten och konferenser då är det ganska uppenbart att vi tycker att helt digitala möten funkar bättre än hybrid. Det här är andra året som vi gör den här svenskarna och internetdragningen helt digital. Uh, och nu när man börjar fundera på att gå tillbaka till att ha verkliga event igen alltså på en plats med människor, då är det många som funderar på kan man göra det här på ett bra sätt så att det går bra att delta både på plats och som uh, digital medverkande. Och det ser vi att De flesta som har testat verkar inte tycka att det är lika bra. Ni ser att Det är 70 som säger att helt digitala konferenser funkar bra mot bara 15 som säger att det funkar dåligt. Om vi istället tittar på raden under, på hybridkonferenser, då är det plötsligt 26 som säger att det funkar dåligt. Det är visserligen fortfarande en majoritet som säger att det funkar bra men det är ändå nästan dubbelt så många som tycker att det funkar dåligt. Och Det här ser vi precis samma sak när det gäller arbetsmöten fast ännu tydligare. Bara 6 säger att helt digitala arbetsmöten fungerar dåligt men hela 19 säger att hybridarbetsmöten där några är på plats och några är med digitalt funkar dåligt. En utmaning för oss framöver, helt klart. Och när det gäller digitala videosamtal, som man ju ofta har då när man har arbetsmöten då är det mer än var femte som har haft dagliga videosamtal det senaste året. Även många av de äldre. faktiskt. 46 procent av de äldsta har haft något videosamtal under året. 10 varje vecka, 2 varje dag. Och bland de yngsta 00 så är det faktiskt var tredje ungefär 32 procent som har haft dagliga videosamtal. Och Två av tre har haft det varje vecka. Så väldigt, väldigt många har börjat videochatta under pandemin. Gymnasieungdomar då har alltså videosamtal oftare än alla andra. och ni ser De sticker ju verkligen ut i den här gruppen. Här är det 85 som säger att de har videosamtal varje dag. Många av dem har ju gått i skolan på distans och därför haft videosamtal den vägen. Men många har också börjat använda videosamtal för att prata med varandra under pandemin när man har suttit hemma och inte kunnat ses i korridorerna på skolan eller efter skolan. Till exempel. En annan digital aktivitet vi haft under pandemin det har varit digitala träningspass. Vi pratar alltså om att man är hemma och står och gympar eller lyfter vikter eller någonting framför någon som antingen gör det live på nätet eller ett förinspelat träningspass. Tre av tio har tränat fysiskt med hjälp av digitala träningspass under det senaste året. Och det är främst 90-talisterna som har gjort det, men ni ser att det är även många 40-talister. Var femte 40 talister har stått hemma framför någon dator och gympat och hållit igång under pandemin. Det var några år sedan vi frågade om pornografi i Svenskarna och internet. och Det har vi gjort i år igen. Den här gången har vi frågat, är du generellt sett positivt eller negativt inställd till att vuxna kan ta del av laglig pornografi på nätet? Nu pratar vi alltså inte om barnporr, vi pratar inte om utnyttjande porr utan pratar om laglig pornografi som vuxna kan ta del av. Och Då ser vi, vilket många säkert känner på sig att fem gånger fler män än kvinnor är positiva till laglig porr på nätet. Men det finns också en väldigt stor generationsskillnad här om vi bryter ner det på ålder istället. Ni ser att bland... De äldsta så är det över hälften som är negativa. Men när vi kommer ner till 00-talisterna, 90-talisterna och 80-talisterna då är det faktiskt en majoritet som är positiva jämfört med negativa. Möjligt att det finns en attitydförändring på gång här i generationsskifte. Att de yngre tar med sig en mer positiv syn på laglig pornografi än vad de äldre. har. Jo, men Jag tycker nog att nog har ganska bra koll på vad mina barn gör på nätet. Jag brukar fråga vem de chattar med, vilka appar de använder och så. Där, för det tycker jag är viktigt. De är lite koll cool i alla fall. Men jag berättar inte allt för dem, vilka jag snackar med och så. Vi har absolut regler hemma för skärmtid, vilka spel som får spelas och att de inte får prata med främlingar på nätet. Det tycker jag ändå vi har varit väldigt tydliga med. Jag tycker inte vi har så många regler hemma. Mina föräldrar brukar chatta om skärmtid ibland, men annars är det rätt chill. Ja, brukar ni också tjata om skärmtid där hemma? Eh, brukar vi. Eh, och Som ni ser i de här citaten så finns det en viss skillnad på hur man upplever den här digitala vardagen hemma hos våra familjer. Många barn upplever att de får regler om skärmtid, till exempel. Och Många vuxna upplever att de tvingas sätta regler om skärmtid och vilka kanaler man får Men vad gör de unga på nätet? Sex av tio som är födda på 2000-talet har tittat på andra som spelar spel på nätet det senaste året, Till exempel via Twitch eller någon av de andra tjänster som finns för att titta på när någon spelar spel. Det här är ett beteende som skiljer sig väldigt, väldigt mycket mellan olika åldrar. Ni ser att Det är väldigt, väldigt vanligt bland unga pojkar framför allt. 8 av 10 nästan gör det av 00-talisterna och 10-talisterna. Sen så sjunker det med åldrarna, men även bland 80-talisterna är det var tredje man ungefär som tittar på när andra spelar spel på nätet. Nära hälften av tio talistan har också betalat för virtuella föremål och valuta i spel. Det här är ett ganska nytt beteende. Det är inte så länge som det har gått att köpa smurfbär, eller Pokémon Go-krediter eller kostymer eller danser i Fortnite. Eller vad det, kan vara för någonting. Och det syns väldigt tydligt på generationerna. Bland 70-, 80 90-talisterna, där det är många som spelar så är det färre som faktiskt har betalat verkliga pengar för virtuella föremål. Men vi ser väldigt tydligt bland 00-talisterna och kanske framförallt bland 10-talisterna att där är det hälften som har testat på det. Jag tror att det här är någonting som kommer att följa med i åldrarna. Det här är en generation som har växt upp med att man köper saker i spel. och att Det är helt naturligt. Och det kommer de säkert att fortsätta med. av de här äldre spelarna, de som är 30, 40, 50 de verkar svårare att få över på sidan och acceptera att man faktiskt måste betala för saker i spelen. Sju av tio skolbarn följer streamers influencers och youtubers på nätet. Se där tre ord som inte finns i Svenska Akademins ordlista. Det är alltså sju av tio skolbarn som gör detta. Och det här är något som väldigt många vuxna inte riktigt tar grepp på och förstår vad det är för någonting. Och Ni ser att det är ett beteende som ökar med åldrarna fram till högstadiet där hela 86 av dem gör det. Och det handlar om att man följer någon eller några populära personligheter på nätet. Så Vi har bett dem att fylla i topp tre vilka det är de själva följer. Och då får vi ett ordmoln som ser ut så här. Här är det många bekanta namn för mig som har barn i den här åldern. Bianca Ingrosso, Pewdiepie som är en av världens största youtubers, Margot Dietz, det är Väldigt många namn. Och så Therese Lindgren, denna gigant som växer över allt annat och tar över nästan. Men det som jag tycker är spännande är att det är väldigt många som jag aldrig hört talas om. Det finns alltså ett helt ekosystem av kändisar ute som du och jag aldrig hört talas om, men som är jättestora, tillräckligt stora för att de ungdomar som svarar i vår undersökning här ska fylla i det som top of mind på vad de själva följer på nätet. När det gäller då föräldrar och barn då är det många föräldrar som inte känner sig insatta i barnens kommunikation på nätet. Här har vi frågat, Känner du att du som förälder är tillräckligt insatt i vilka ditt barn kommunicerar med på nätet? Och Då är det väldigt många som säger ja, men ni ser att det sjunker med åldern. Så Ju äldre barn man har, i alla fall upp till högstadiet, så är det flera som svarar att de inte har det. Sen frågar vi barnen, vet dina föräldrar vilka du pratar, chattar med på nätet? Lite elakt, ställa de mot varandra. Då är det så att de yngre barnen svarar i större utsträckning att ja. Mina föräldrar vet precis vilka jag pratar med på nätet. Det är de gröna staplarna som är ja alla. Men sen ökar det väldigt, väldigt snabbt. Både nej, de röda staplarna och ja, men inte alla. Så Från och med mellanstadiet så finns det alltså kontakter på nätet som de vuxna inte har koll på. Och när det gäller kontakter på nätet då ser vi att det är flera flickor som har regler om sociala medier och nätkontakter och flera pojkar som har regler om skärmtid och spel. Inte så förvånande kanske. Så här ser användandet ut till viss del. Pojkar spelar mer än flickor, det vet vi. Men det är ganska stora skillnader. 51 av pojkarna säger att de har satt upp regler för vilka spel som får spelas. 51 av föräldrarna till flickorna säger att de har satt upp regler för vilka som får kommuniceras med. Så olika regler för olika beteenden på nätet beroende på vad vi har för oro. kanske. Vi kanske är mer oroliga för att pojkar blir stillasittande och därför har skärmtid. Vi kanske är mer oroliga för att, med visst fog, flickor är mer utsatta för oönskade kontaktförsök på nätet, att vi känner att vi vill ha bättre koll på det. Det här var vårt urval ur rapporten ”Svenskarna och internet”. Den mest omfattande Svenskan och internet”.se för att nu kan ni gå till svenskanokinternet.se och, och läsa hela rapporten. Det är alltså hundratals siffror. Det finns en 370 sidor lång pdf att ladda ner. om Man är så lagd. Och man kan ladda ner till tabellbilaga och titta och grätta ner sig hur mycket man vill. Men innan ni gör det så tänkte jag välkomna tillbaka Jannike Tillå på scenen för att prata lite om rapporten. Stort tack, Måns. Fantastiskt, som alltid. Väldigt mycket information. Det är så spännande. Det här är ett stort teamwork som vi gör på Internetstiftelsen. Den här är en av våra största tjänster eller produkter och vi jobbar väldigt mycket tillsammans för att komma till alla insikterna som finns här. Två som jobbar väldigt mycket med det här, som gör mycket av analysarbetet och skriver stora delar av rapporten, det är Jenny Andersson och Freja Blomdahl som jag skulle vilja komma upp på scen. Freja och Jenny, ni gör ju jättemycket av analysarbetet, för vi vill ju gärna göra det in-house sätter stor... Eh, vi är väldigt noga med att vi gör mycket av analysarbetet inhouse. Därför har vi Insights Manager, så det är ni två. Eh, Jenny, vi har gjort ganska mycket förändringar i årsrapport. Eh, vi var ju tvungna att eh, ändra på saker. Vi har gjort den länge. Men i takt med att internet blir så stort, eh, även i de lägre åldrarna så har vi gjort förändringar. Kan du berätta lite mer vad som är nytt i årsrapport? Ja, vi har gjort många förändringar och vi har flera nyheter. Eh, som ni har nämnt redan så har vi ju ställt nästan dubbelt så många frågor i år för att få en större bredd. Och det har gjort också att vi inte bara gjort en enda undersökning utan vi har dessutom gjort sex undersökningar. Och då har vi även kunnat ringa in andra målgrupper. Vi har ställt frågor till åtta till 11-åringar för första gången och efter deras föräldrars godkännande så har de själva besvarat enkäten. Och då har vi också omformulerat många av frågorna. Eh, tidigare år så har vi ställt frågan med svarsalternativen någon gång, någonsin på olika frågor om tjänsteanvändning. Eh, I år så har vi istället avgränsat det till den årliga användningen för att få mer relevant data. Eh, när vi började ställa de här frågorna för 5, 10, 15 år sedan så fick vi relevant data för då var tjänsterna nya, men med åren så har de blivit mindre och mindre relevant. Så det är därför vi har gjort denna förändring. Sen så har vi också, som vi har sett här i presentationen, väldigt många citat. i rapporten och Det är för att vi har ställt betydligt fler fritextfrågor och låtit respondenterna komma till tals på egen hand. Ja Jättebra. Ja. Och Freja, vi tittar ju lite på generationer på ett nytt sätt i den här rapporten. Och det är något vi kanske vill fortsätta med. Kan du berätta lite varför vi är så? Ja, men det stämmer. Vi har i den här rapporten tittat på generationer också och inte bara på ålderskategorier. Och det beror egentligen på att vi ser att just den här generationsaspekten blir allt viktigare nu när internet faktiskt har funnits som en väldigt central del i våra liv under många år. Och jag tänkte ta ett exempel. Om vi till exempel tittar på de allra äldsta ålderskategorierna så kommer vi se att internetanvändningen ökar över tid. Men det behöver faktiskt inte bara bero på en beteendeförändring, utan det beror också på att vi faktiskt åldras med internet och för in oss, vårt digitala beteende, upp i åldrarna. Så Framåt, för att kunna se skillnad då på vad som faktiskt är en beteendeförändring inom olika samhällsgrupper, så behöver vi följa generationer på ett annat sätt och inte bara titta på ålderskategorier. Jättebra. Superspännande. Tack. Tack. Jannike, nu har vi pratat ganska mycket om de äldsta och vad de känner. och att de är oroliga. Skulle du hålla med om att det är lite av ett tema i årets rapport just den här oron för att använda samhällstjänster och användarnätet? Ja, Vi ser en utmaning i att det finns människor som nu undviker att använda digitala tjänster i en tid där det digitala blir allt viktigare. Och det är såklart en utmaning om inte tilliten finns. Och här måste vi jobba jättemycket med utbildning. Det är något vi gör på Internetstiftelsen. Vi har en satsning som heter internetkunskap.se. och Vi har också många andra typer av utbildningsinsatser så att människor ska känna sig trygga och förstå. Men, Även om människor kan mycket, så händer det ju saker. och Vi har haft dataläckor och vi behöver faktiskt också jobba systematiskt med information, informationssäkerhetsarbetet runt om på alla tjänster. Så att Här behövs ett teamwork mellan näringsliv, utbildande insatser och vi behöver trygga människor. Människor ska kunna använda internettjänster och känna sig trygga. För att är man inte trygg och inte använder dem och inte har tillit då litar man till slut inte heller på samhället. Är det är någonting vi funderar mycket på framåt som vi vill återkomma till. Det var ju lite av baksidan, men om man då ska titta på något roligt framåt. Om du får kika lite i spåkulan, vad tror du vi pratar om här nästa år? när vi står här? Mm. Eh, årets stora grej trodde ju vi var ju Clubhouse. Det visade sig att det var ju inte så stort som eh, många trodde då. Och det här är något av utmaningen. Nu går vi in i en intensiv fas då vi börjar fundera på vad vi ska ställa för frågor till nästa års rapport. Och det som är mest spännande i alla fall för mig det är just att ställa nya frågor. Och där tar vi gärna hjälp av er därute. Så vi ber er att följa Internetstiftelsen på Facebook och andra sociala kanaler för vi kommer gå ut och be om hjälp så att vi inte missar vilka frågor vi ska ställa. Eh, jag vet att Facebook pratar mycket, eller Mark Zuckerberg i alla fall pratar väldigt mycket om det som kallas för metaverse, som ett sorts virtuellt universum där man kommer umgås i framtiden. kanske vore kul att fråga hur många som någon gång har provat virtual reality eller hur många som har ett virtual reality-headset hemma. Så Det får vi fundera på om vi kan ta med till nästa års rapport. Mm, det var jättespännande. Men som sagt, följ oss gärna i sociala medier och kom med era tankar och idéer. Vi är ett stort team som jobbar med omvärldsbevakning hela året om för att fånga det som händer, men vi kan inte fånga allt. så att När vi crowdsourcar ihop det här så blir det ännu bättre, så hör av er. Jag vill tacka er för att ni har varit med och lyssnat idag. Och Jag vill också uppmana er att ta er tid att gå in och läsa rapporten i sin helhet. Den är ju enorm. Den är 370 sidor lång om man då printar ut den, precis som Måns sa. Men ni kan också titta per kapitel på Och Det finns hur mycket intressant som helst. Om ni har frågor, så mejla oss till info.internetstiftelsen.se så kan vi svara på dem så gott vi kan. Tack så hemskt mycket för idag. Ha en fin dag.